på väg ner till Leif och ska göra lite viltburgare, vildsvinsburgare. Alltså det här är ju riktigt stort för mig. Jag är ju ändå lökhackan från Sumpan och får träffa en av mina idoler och laga burgare med honom. Alltså GV, fy fan vad häftigt. Hallå. Hallå, ståndsmässigt. Välkommen till landet. Välkommen till landet. Lite hamburgare tänkte jag. Ja, jag har fixat råvaror åt oss. Nu får vi gå igång med förberedelserna så får du sköta det praktiska medan jag tittar på. Ja, absolut. Kör vi så det ryker. Det vi skjuter hamnar här nere. Ja. För vidare transport sen. Vi jagade här igår. Ja, och vart då? Hörde något om 12 vildsvin? Ett 30-tal vildsvin av ett dussin vildsvin. Vad sköter själv då? Jag har skjutit nu 4 vildsvin på 2 dagar. Wow. Jaktbaren. Är det du som har inrett det här då, eller? Jag skjuter nästan allt av det som hänger på väggarna. Svensk gårdsviltinitiativet. Ja, det kommer från gårdsägare i Sörmland, initialt. Ja. Vi producerar en hel del kött här, va, som vi omöjligen kan äta upp själva. Och tanken är att man ska kunna köpa det här som konsument ute i handeln också? Ja, just det. Det är riktigt. Men vi ska göra någonting roligt tillsammans som kommer att kunna avnjutas på Djureskogs. Ja, hamburgare är alldeles utmärkt mat. Men då har jag tänkt så här att om vi gör de här på vildsvin, det borde funka, va? Och så får den där saftigheten i början. Här på gården då, som är på ett par tusen hektar, där skjuter vi flera hundra vildsvin per år. Senast igår så sköt vi ett dussin. Jag är rätt hungrig. Hur är du också? Ja, jag är våldsamt begiven på hamburgare. Så att, jag väntar med spänning. Så Leif, nu har vi plockat fram lite ingredienser här. Ja, det ser jag. Det är salt och peppar. Rödlök, lingon och barbecuesås. Ja. Jag är lite nervös här att du ska gilla den här början. Det är rostad lök. För att få det lite krispigt i början. Saltgurka. Och sen är det då tryffelmajo. Som vi har pimpat rätt hårt med timjan också för att få in det. Ja. Och sen är det då västerbottensost. Ja, istället för den där vanliga skedda. Exakt, ja. Exakt. Ska vi köra? Ja, är du hungrig? Ja, jag börjar slamra med besticken. Är du med på flippen nu då? Laga mat åt Leif här, på hans ställe liksom. Är man inte nervös för mindre? Det är en ganska tjusig burgare. Rejält med kött, vildsvin från Älghammar, är det inte så? Ja. Lokalt, mer lokalt kan det inte bli. Ja, det finns en hygglig chans att det är jag som höll i bössan också. Vi tar en skål innan nu. Ja, det gör vi. Skål. Ska vi se om du gillar den här skapelsen då? Ja. Fenomenal burgare. Den är saftig. Men det är det liksom, alla pratar om vildsvin, att det är torrt liksom. Nej. Men det är inte det. Det här är så jäkla gott alltså. Mm. Skål! Ja. Det här gjorde vi bra. Du sköt. Ja. Jag lagade. Ja, det här är ju match made in heaven. Ja, vill jag på.